Och en man har alltså anhållits misstänkt för att ha våldtagit och knuffat ner en kvinna i ett 25 meter djupt gruvhål i Norberg. Polisen rubricerar den här händelsen som våldtäkt och misstänkt mordförsök. Och mannen är anhållen på sannolika skäl, vilket är den högre misstankegraden. Svante Nordström, insatsledare Södra Dalarnas räddningsförbund, finns nu med oss. Svante, berätta, vad kan du berätta om den här minst sagt läskiga händelsen? Ja, det som hände det var ju att vi fick in det här larmet som sårbelägen person. Och vi hade väldigt svaga uppgifter om vad som hade hänt initialt. Då. Men efter lite mer information så fick vi höra att det var en kvinna som ropade på hjälp i ett gruvhål. Då. Så vi åkte till platsen och jag var först fram och möttes upp av en pappa med två barn. Som visade mig då den här platsen, den här kvinnan, ja, det vi hade hört, där de hade hört rop då. Och jag hörde detsamma när jag kom fram. Vad ropade hon? Hon ropade på hjälp med väldigt svag röst och väldigt medtagen. Och vad tänkte du när du hörde den här kvinnan och såg det här hålet? Ja, jag tänkte att det kommer att bli en komplicerad insats naturligtvis. Och, men vi hade ju tagit med oss resurser för livräddning med rappelleringsutrustning. Och vi hade de sakerna med sig. Ja, vi satte igång en räddningsinsats med att rappellera ner i det här 25 meters djupa gruvhålet. Och för att ta oss fram till kvinnan och ja, se vad vi har för status på henne då. Ja, och vad hade hon för skador? Ja, hon hade ju krossskada på axel och arm. Och väldigt nedkyld. Och väldigt svårt att få kommunicera eftersom hon inte var från, ja, hon var utländsk härkomst. Och vad sa hon till er när ni räddade henne, Svante? Ja, hon sa inte så mycket för hon var väldigt nedkyld och väldigt medtagen. Utan hon var nog bara mest tacksam för att vi var där just då. Hon är naturligtvis väldigt, hon är väldigt ont naturligtvis. Mm. Vi ser bilder också på en helikopter. Kan du berätta lite mer om utmaningarna med det här räddningsarbetet? Ja, utmaningen var ju att... Det var ju inte så svårt för oss att ta oss ner till platsen, för det har vi utrustning med oss. Men det svåra var ju hur vi ska få upp henne, för det är ju ingen vardagsolycka för oss. Men jag begärde räddningshelikopter med ytdivräddare och vi fick svar ja på det. Så de kom, inom 50 minuter så hade de på plats. Och ambulansen var på plats och ytdivräddare tog upp ambulanshelikopter och tillsammans åkte de ner. Och tillsammans med våra räddningskillar. Så fick de henne på bår och kunde sedan ta sig upp till helikopter och mot Falu lasarett för vård. Vad sa ni till varandra efter den här insatsen? Ursäkta? Vad sa ni till varandra efter den här insatsen om minst sagt läskiga historien? Ja, alltså vi var ju väldigt förundrade överhuvudtaget hon har kunnat klara det här fallet. Och att de kom iväg med dem. På ett sånt pass bra och snabbt sätt. Det var ju det som var skönt för våran del. Att hon kom iväg till lasarettet så fort som möjligt. Vad mer kan du berätta om hålet och den här platsen? För det har också kommit uppgifter att det fanns lite snö i det här hålet som kan ha lindrat dämpat fallet. Vad kan du säga om det? Ja, det är väl så vi också tänker. Att eftersom att ett fall på 20-25 meter, det är ju inte många som klarar ett sånt fall av erfarenhet. Så att... Vi tror att en meters lössnön kan ha hjälpt till att dämpa fallet och därav att de klarar sig och klarar livhanken. Är det någonting mer du kan tillägga om det här, den här räddningsinsatsen? Ja, inte mer än att alla gjorde ett fantastiskt jobb. Både från kommunikation, SS, räddningshelikopter och grabbarnas jobb. Fantastiskt jobb, bra teamjobb. Med samverkande enheter. Stort tack för att du var med oss här i Expressen, Svante.